Snövit levde lycklig med sina vänner. Men den onda drottningen var galen av svartsjuka över hennes skönhet. Hon förvandlade sig till en gammal gumma för att ge Snövit ett förgiftat äpple. Se här, visst är det ett fint äpple, sa gumman. Är det ekologiskt, frågade Snövit. Ekologiskt, undrade gumman. Ja, sa Snövit. Snövit handlar nämligen på City Gross, som har massor av ekologisk frukt och grönt. Din gröna skitunge, skrek drottningen och sprang därifrån.